Jag heter Samir Trudy. Jag är 29 år och jag vann minus 90 och kom på andra plats i overallen på Oslo Grand Prix. Jag har ju tränat som vanligt off-season och sen så har jag dietat då cirka 14 eller 15 uker för Oslo Grand Prix. Men så har jag kört två konkurrenser för. Bland annat BMR och Loaded Cup där jag kom på andra plats i minus 90 då. Vad var ambitionen för idag? Ambitionen har som alltid varit att komma på första plats och komma in i mitt livsform och ta, alltså, vinna klassen. Det är det alltid. Så det var det även idag. Motivationen är ju alltid bli bättre och att jag har ett mål med träningen. Jag vill ju bli proffs någon dag. Och det är det som driver mig framåt. Och att alltid kunna utmana sig själv. Så det, och kroppsbyggning, man blir ju aldrig färdig. Även om du är bäst den dagen så är det alltid någon som är bättre någon annanstans. Eller det finns någonting att förbättra på din egen kropp och fysik. Så det är det som driver den framåt. Det finns alltid något att förbättra. Jag har många förebilder. Både vad gäller träning och olika typer av fysiker. Och Tommy har blivit en väldigt stor förebild för mig. Och han har hjälpt mig väldigt mycket denna dieten och även off-season. Och han är en väldigt god ambassadör för sporten. För han brinner verkligen för det han gör. Och han gör det han gör för att han älskar det han gör. Och det är i sig en väldigt stor motivation. Sen så finns det ju andra proffs då som rent fysiskt, alltså, är inspirationer, att de har fina fysiker. För exempel Phil Heath och Dexter Jackson och så även från förr Kevin LeBroni. Och så visst finns det förebilder, det är absolut. Det tar tid att bygga en bra fysik. Jag har konkurrerat sedan 2005 och jag har tränat i nästan 10 år för att få den här fysiken. Men var inte heller rädd för att tävla. Utan istället för att vänta 5 år till att tävla första gången så tävla efter ett par år. Men ha inte allt för höga förväntningar. Det är mitt tips. Vad ska du göra ikväll? Nu ska jag äta på McDonalds med min familj. Hela min familj har kommit och satt mig vinna idag. Så vi ska åka och äta på McDonalds och sen blir det godfika hemma i lägenheten.